Efter succén i Malmö kastade sig idolerna direkt på första bästa tåg till Göteborg. Jag tycker Göteborg är en grymt trevlig, mysig stad. Jag får en skön vibe av hela stan liksom. Björn Gustafsson kommer från Göteborg. Ullevi finns. Gothia Cup. Glenn Hussein. Ishockeylaget Rögle. Nej. Jo, vad fan heter de? Frölunda! Precis. Och här fanns dessutom en hel drös med nyfikna idolsupportrar. Fansen är grymma i Göteborg. Det är bra tryck i publiken. När man kommer fram och folk blir helt galna, då det går inte att låta bli och le sitt största leende. Ja, det är uppenbart att göteborgarna var nöjda med att få idolbesök. Och Erik, Tove och Kalle verkade också rätt belåtna. Vad säger du? Det var inte så dumt detta. Fram den stora handen, häng i applåden för Johan Rör och världens bästa idolband!